år var befolkningen i Sverige 9 858 855. Året efter hade folkmängden ökat med 15 promille. Med hur många personer översteg då folkmängden 10 miljoner? Och då tittar vi på det här sambandet igen och ser att vi behöver veta förändringsfaktorn. Och 15 promille då, det är detsamma som 0,015. Promille betyder ju tusendelar och här är 15 stycken tusendelar. Och sen tittar jag på hur stor förändringsfaktorn är och då tar jag 100%. Adderar det här 0,015% så får jag 101,5% som är detsamma som 1,015. Så där har jag förändringsfaktorn. Och sen tar jag förändringsfaktorn 0,15 och multiplicerar det med det gamla värdet. 9 858 855. Så ser vi hur stor befolkningen blir. 1,015 gånger 9 858 855. Och då får jag det där som är då 10 miljoner. Och så sen ska vi se hur många nollor det är. Det är två nollor till. Och en sexa. Och 7, 3 och så sen 7,8. Det blir en 8 där då. Avrundar till hela personer. Och sedan då har vi då hur många personer översteg då folkmängden 10 miljoner. Så jag har det här 10 miljoner 0, 0, 6, 7, 3, 8. Minus 10 miljoner. Och det kan vi räkna ut utan att slå på räknaren. Det blir 6738. Så svar. Den översteg 10 miljoner med 6738 personer.